Kyrkans äldsta föremål kommer från Fässbergs gamla kyrka och det är altartavlan från slutet av 1500-talet. Idag hänger den uppe på läktaren och är väldigt vacker. Det är samma motiv som kyrkans stora altartavla som vi ser här. Den altartavla vi ser idag här i kyrkan kommer från förra hälften av 1700-talet. Det var alltså i Fässbergs gamla kyrka och det är fyra viktiga scener ur Jesu liv som bildar liksom stommen i den altartavlan. Det är Sven Wernberg som har målat. Han har också snidat, det är han som har gjort predikstolen också. Du ser nattvardsscenen, Golgata på långfredagen, alltså skärtorsdagen, långfredagen, Kristi himmelsfärdsdag och överst påskdagen. Och där ser man hur ondskan finns med på två ställen åtminstone, både under korset och under Jesu fötter på påskdagen.